Smoking for today. Vad? Rök inte. Vad ska de göra? Det känns som att det är vi som åker. Men de ska ju lägga till precis bredvid oss. Men de ska nog bara parkera. Är det vi som åker? Nej. Vi står still. Nej, det är klockan. Nej, det regnar. Det är så fint väder här. Jag vill bada. Då blir ju en sämre att ta kort. När hela fönsterna är blöta. Nej, på nian.